Jaha, då ligger vi här i tältet. Det är dag ett på Sonfjället. Och vi har roddat i ordning. Vad säger du, Ture? Har det varit något du letade efter, eller? Ja, jag letade efter extremtändaren till köket så vi får igång det. Så att vi inte blir utan expeditionsfrukosten. Nej, det håller inte. Nej, det håller inte. Vi måste ha mat snabbt eftersom det är så kallt. Ja, annars har vi ätit pasta bolognese till lunch och även Ture har käkat det till middag. Jag åt gröt. Så kan det vara. Och misstag. Så är det. Och det blåser väl i byarna i alla fall en 15 meter per sekund. Det yr in snö i tältet. Jag ska se här om jag kan filma lite. Så här ser det ut. Och vi är varma och mätta. Ja, klockan är 9:15 och det fladdrar på lite i tältet. Snön yr längs kanterna. Ture tar på sig mössan. Än faktiskt inte behövs. Jag är lite orolig att tältet ska kollapsa. Ja. Nu blåser det i ordentligt. Det är nog i alla fall en 20-25 meter. Det svåraste om tältet kollapsar är att få David att gå ut och fixa till alltihopa. Ja, så kan man ju också se det hela. Ja, här har vi morgonen, dag ett. Vi har haft lite snö som har kommit in i absiden. Så kommer vi se här på lampan så har det byggt på lite. Och där har vi driverna på utsidan. Men vad säger du, Ture? Här inne har vi ett bra, eller hur? Ja. Bra det. Men jag känner inte för att gå upp ur säcken. Nej, ligg kvar nu. Ja, här var ju där vi... Hade lite bekymmer. Det här var första nattens boende. Lite bekymmer med att det kom in massa snö i tältet, men vi överlevde. Och nu ska vi gräva oss ut vart efter. We'll be right back.
sekund ungefär. Strålande sol. Och vi börjar eventuellt skjuta platsen för kvällens läge. I am the wilderness locked in a cage. I am a growing force you kept in place. I am a tree reaching for the sun. Please don't hold me down. Please don't hold me down. I am a rolling wave without the motion. A glass of water longing for the ocean. I'm an asphalt flower. Kommer från det där hållet, genom ruinen och vänster om berget härifrån sig. Nu är det alltså gryning. Vi lämnade Sododalen igår tidigt på morgonen och så har vi gått förbi Valmafjället och på väg upp mot Stortoppen, Högberget. Stortoppen hette den, va? Stortoppen på, ja. 1277. Och nu är det alltså tid på morgon. Kocken har dragit igång köket. Höghöjdskök, som Benji säger. Funkar utmärkt. Energirik fotogen. För högt tryck. Annars funkar det inte i köken på den här höjden. Vad tänker kocken bjuda på idag? Det blir det. Och så förbereder vi också som alltid en termos med varmt vatten för lunchen som vi eventuellt tar på toppen. Vi får se. Det låter jättebra. Och så är det. Det är 20 minus i alla fall och blåser hårt.
det är ett speciellt röse här uppe som ska vara unikt. Kanske för att det står på toppen, det vet vi inte. Skulle kunna vara det. Slut. Till Anna. Men detta om man skickar sms också. Det är väl lite troligt för det finns inte ett spår av täckning här uppe. Det kan man tro. Men man får dra i alla röksignaler. Möjligen. Han ser pigg ut. Och det går mot hoppen.